Chris Rock hade det tufft förra, men det har inte kommit till Sverige än. Jag vet inte, men det kommer väl förr eller senare. Jag kan se Henrik Schyffert stå på Guldbaggegalan och så råkar han säga någonting om Sveriges Will Smiths fru. Vem det nu är, David Batra? Och säger något om Anna Kinberg Batra och så blir det dålig stämning. Men jag har svårt att se David Batra gå upp på scenen och slå till Henrik Schyffert. Det tror jag faktiskt. Utan jag skulle nog säga efteråt till honom bara, nej, jag blev väldigt arg. Det blev jag. Jag hade gärna sopat till. Jag hade gärna... Du vet, med mina axlar. Svårt att få bra svung.